Hej och varmt välkomna till Avanza Play. Idag är det fredag och det är en väldigt speciell sådan. Vi brukar ju säga äntligen måndag, men idag är det äntligen fredag. För vi har lanserat Avanza Auto. Om vi har, äntligen har vi lanserat Avanza Auto. Det är något som vi har pratat om internt länge, jobbat på länge och har velat prata eller berätta för er om det här. Och äntligen får vi göra det. Dagen det är kommen. Avanza Auto är här. Exakt. Och vad är då Avanza Auto? Avanza Auto är ett enkelt, automatiskt och billigt sätt att förvalta just dina pengar. Vi har lite såna här verktyg när det kommer till aktier, inte riktigt exakt likadant som det här. Nu tar vi ett krafttag på fondsidan för att göra det ännu enklare att kunna liksom hitta en bra portfölj själv. Exakt. Och vi tänkte att vi skulle kika lite närmare på hur den här tjänsten fungerar och också vad det är för fonder som man köper. För det är så att Avanza Auto består av 6 stycken specialfonder som beroende på vad man väljer för sparhorisont och också vilken risk man vill ta, så väljer man en av de här 6 olika fonderna. För det kan man ju också säga att jag är ju valsad i storbanksvärlden och när man kommer in där så är det ju ofta vad är syftet med pengarna, vad har man för horisont och när börjar det ju ont i magen. Just det. Och det är baserat på modern portföljteori. Och det här är någonting som vi har ju träffat vd:n för fondbolaget här på Avanza. Och det kommer vi prata om här i slutet, kommer vi att få se den intervjun lite grann och lära oss lite mer om den här moderna portföljteorin. Just det. Men jag tycker att vi kastar oss rakt in och försöker ta oss igenom den här nya produkten. Det första som man behöver ta ställning till när man kikar på Avanza Auto, det är hur lång sparhorisont har jag. Och då finns det 2 stycken alternativ här. Den första knappen säger att jag ska spara kortsiktigt och då har vi definierat det som 2-5 år. 1 år är borta. Ja, för där kan man ju tycka det. Jag tror att där är du och jag väldigt överens också om att har man 1 års tid på pengar, det kan ju vara egentligen 0 månader till 12 månader, då har man kanske förmodligen ett ganska tydligt syfte med pengarna också. Då kanske det inte är helt rätt att exponera pengarna för risk utan bättre att ha dem säkert. För att då är ju liksom målet eller syftet med pengarna är så nära. Nu är ju september när vi spelar in det här. Säg att vi har ett syfte med pengarna med en jättefin resa med familjen i juni nästa år. Då kanske man inte ska ta risk med pengarna. Så därför 1 år faller bort i och med att vi tycker att det är lite för kort horisont helt enkelt. Exponera pengarna för risk. Så är det. För det ska vi säga att oavsett vilka specialfond man väljer 1-6 så finns det alltid någon form av risk och vi kommer kika på det alldeles snart. Men tittar vi då på det första. Vi har spara kortsiktigt 2-5 år och sen har vi spara då långsiktigt och då är det 5 år plus då. Och det här är något som också är lite standard i branschen. Man brukar ju säga just 5 år är långsikt. Sen kan man ju alltid ha olika syn på vad långsikt är, men i branschen så är 5 år brukar man säga att 5 år därutöver brukar klassas i alla fall som långsiktig finansbranschen. Så är det. Och kikar vi då på det första då som heter att spara kortsiktigt så ser det ut så här. Och då ser ni, det var 6 stycken specialfonder och under spara kortsiktigt så är det 1, 2 och 3. Det är auto 1 för den försiktiga, auto 2 för den mer balanserade då och auto 3 för den offensiva kortsiktiga spararen. Då kan man ju säga att min manliga intuition säger att 4, 5 och 6 kommer komma på nästa sen då. Det kan vara så. Och det här är ju rätt intressant just för att för den försiktiga balanserade offensiva precis som du säger. För att bara för att man har kortsikt 2-5 år så behöver det ju inte betyda att man vill ta låg risk med pengarna. Just det. Utan det kan ju vara så att man har ganska kort sikt och vill ta låg risk för att man får lite ont i magen om det är så att placeringarna rör sig för mycket. Men det kan lika gärna gälla på lång sikt. Det kan ju vara pensionssparande över jättelång tid men man ändå får ont i magen väldigt enkelt. Eller att man vill spara på väldigt kort sikt men är beredd att ta ganska hög risk. Vill man spara på kort sikt eller vill man vara väldigt kort sikt och ta extremt hög risk? Det är ett dåligt exempel, men det är ändå ett exempel. Det är ju roulettebordet på ett kasino. Det är ju extremt kortsiktigt och extremt hög risk. Just det. Där är vi ju inte ens i närheten när det kommer till det här, då ska man säga. Det ska vi säga. Och sen har vi nästa då. Det är precis som Niklas förutspådde. Spara långsiktigt har också då 3 stycken specialfonder som man kan välja bland. Och det är samma här då. För det blir ju tvärtom då. Att även om man är kortsiktig i sitt sparande så kanske man vill ta lite högre risk. Ja. Och samma sak här. Är man långsiktig så kanske man vill ta lite lägre risk eller så är man offensiv. Det går att vara offensiv på både lång och kort sikt. Ja, och även om man är långsiktig, man kan skynda långsamt också om det är så att man sover bättre om natten då. Så är det. Oavsett vilken av de här man väljer då, när man sen då ska jämföra vilken av de här 1-6 olika fonderna som man vill välja, så ser det ut så här. Och då kan vi vända oss om igen. Nu tittar vi på Auto 6 då, som är den offensiva på lång sikt. Och då ser vi ett, vad ska vi säga?
ett diagram, ja, men, kallas det det? Ja, men precis. Om man ska vara lite ekonom och akademisk. Som är så här då, att man börjar med att fylla i vilket startbelopp man har. Man kan sen också fylla i vilken månadssparande man vill ha. Mm. Och sen då så får man fram ett troligt minimibelopp. Mm. Alltså mindre än det här tror vi inte att slutresultatet kommer bli. Ett förväntat utfall, lite mer rimligt då kanske. Och sen ett troligt max. Mm. Och här då, mellan de här olika sex fonderna, så ser det ut precis så här. Och då kan man jämföra de här utifrån samma belopp och samma sparhorisont. För att se... Vad blir slutresultatet? Mm. Alltså, vad vill jag ta för risk? Mm. Och det här är ju extremt roligt kan man ju säga. Eller för, inte menar, vad det blir. Vad är det troligtvis? Jo, för att framtiden vet vi aldrig någonting om. Men vi har ett någorlunda hum i alla fall om man kan titta på historiken. Även om det inte är någon garanti för framtiden. Just det. Men så att man får en lite grann en känsla just där med hur utfallet kan tänka sig ut. Och drar man de här spakarna så kommer man också se... Skillnaden är väldigt enkelt vad det faktiskt slår det. Över tid. Och det är roligt att man kan ju dra i de här också, både med startbelopp och månadssparande. Och det här tycker jag ju lite är när som det här troliga min, det är ett skyfall. Och sen har vi troligt max, det är högtryck. Och sen så har vi vanlig svensk tråkig mellanmjölksommar där. Ja, fast den kan ju vara trevlig också. Snack om väder och vind fungerar ju precis lika bra när man står i en tyst hiss och när man ska prata om investeringar. Man vet aldrig hur det ska bli och man är väldigt glad när det går bra, eller hur? Mm. Men för att skydda oss lite mot väder och vind så har ju de här fonderna då diversifierat sig lite grann. Man köper lite olika tillgångsslag och då är det både aktier, räntor och råvaror. Mm. För just den här moderna portföljförvaltningsteorin bygger lite grann på de här olika tillgångslagarna också, för att man brukar säga lika barn leka bäst, men det blir lite jobbigt om man bara har aktier, för att aktier kan ju ofta röra sig lite grann åt samma håll. Just det. Och därför har man i alla fall åtminstone i det här verktyget sagt som så att aktier är det som drar upp risken, eller som står för riskkomponenten, och sen så har vi räntorna som sänker risken, alltså aktierna höjer risken. Cayennepeppar. Sen har vi räntorna som sänker risken. Matlagningsgrädde. Råkar jag lite för mycket cayennepeppar i och med matlagningsgrädde. Och sen har vi råvaror som är ett alternativt tillgångslag som diversifierar eller breddar riskexponeringen. Mm. Så att jag hoppas att det var klart. Aktier drar upp risken, räntan drar ner risken. Råvarorna breddar risken till ett annat tillgångslag som inte rör sig exakt likadant som vad aktier gör vid samma givna tillfälle. Och det kan ju vara lite skakigt på börsen och då kanske det är mer stabilt på råvarorna och vice versa. Och det är i alla fall det man har sett historiskt. Ja. Och därav den här portföljförvaltningsteorin. Det är precis så. Och det här kommer ni se när ni går in i det här verktyget och börjar testa er fram och jämför de här olika fonderna mot varandra, så kommer ni enkelt att se att där risken dras ner lite grann, alltså fonderna med de lägre talen, så är det mer räntor än vad det är när vi kliver upp på de högre talen. Mm. Och då undrar man ju också förstås så här, vad kostar det här kalaset? Och då är det så att det finns en förvaltningsavgift på 0,35%. Och sen då så kostar också de underliggande fonderna lite olika beroende på vilken specialfond man väljer. Men det kommer inte vara mer än 0,15%. Min matteräkning säger 0,50 på det där. Det är exakt rätt. Så det är ju precis som det vi sa i början, det är en väldigt attraktiv prissättning på den här produkten. Så är det. Och då är ni jättenyfikna nu på såklart, vad behöver man stoppa in för pengar för att kunna använda den här tjänsten och köpa någon av de här specialfonderna? Vad säger du, Niklas? Ja, till att börja med, om ett engångsbelopp, en krona. Tumme upp till och med, det blir en krona. Ja. Och sen så ska man månadsspara så är det lägst 100 kronor i månaden då. Härligt! Mm. Och nu hörni, så tänkte jag att vi skulle få prata med Avanza Fonders VD Åsa, så häng kvar. Mm-mm. Då har vi fått med oss Avanza Fonders nya VD Åsa. Varmt välkommen till Play. Ja, men tack så hemskt mycket. Och hur känns det att du och jag klev in här första dagen samtidigt, kom vi fram till? Precis. Ja. 14 augusti. 14 augusti. Ja, och nu är det egentligen en månad och några veckor senare så är dagen det som vi pratade om i början på klippet här med Avanza Auto. Otroligt kul att komma in och sen så få köra ut det här till alla våra kunder. Verkligen, och det blir så spännande och vi känner ju oss extremt taggade och vi tror ju verkligen starkt på det här. Vi vet att det har varit mycket hårt jobb där bakom och vi vet hur glada vi är att äntligen få ut det här. Yes. Mm. Vi har ju precis innan här gått igenom lite vilka val som våra kunder står inför när man ska tänka kring tidshorisonten och vilken risk man vill ta. Men vi är ju lite nyfikna på liksom förvaltningen. Hur förvaltas de här sex olika specialfonderna? Ja, de bygger ju på då modern portföljteori. Det var en
kille som heter Markowitz som faktiskt fick Nobelpris för det han kom fram till. Och det var ju han som kom fram till det här att för att du ska få avkastning så måste du ta risk. Och så sa han ju också det här att givet avkastningen så vill du hellre ha lägre risk än högre risk. Och det här är ett optimeringsproblem och det löste han genom en matematisk metod. Mm. Och det fick han då Nobelpris för, som jag sa tidigare, på 90-talet. Sen så var hans modell var lite svår att använda i modern portföljförvaltning eller för den praktiska portföljförvaltningen. Så då var det två andra herrar, Black Litterman, som utvecklade den här modellen så att den blir mer användbar då helt enkelt. Mm. Härligt! Mm. Men hur, så är det så här, det är ju 6 stycken olika fonder med lite olika liksom, innehav i sig. Vi berättade för våra tittare innan att det är både aktier och räntor och alternativa placeringar. Mm. De här alternativa, vad är det vi hittar där? Är det råvaror framförallt? Ja, det är råvaror framförallt då. Och det är viktigt då att säga att liksom, det är modellen hela tiden som väljer hur den här fördelningen blir då i de olika fonderna. Mm. Skulle man kunna säga någonting där? För vi förklarade alldeles här nyss att aktierna blir det som drar upp risken, lite grann som cayennepeppar i en gryta, räntorna är det som drar ner risken, lite grann som matlagningsgrädden och sen så råvarorna för att liksom bredda på risken. Hur ska man tänka där? Kan man tänka som att i fond nummer 6 är det mest råvaror? Går det att säga att det är så enkelt? Ja, kanske. Men det vi absolut kan säga är att det är mest aktier i fond 6 och minst aktier i fond 1. Just det. Ja, det låter logiskt. Men är det också då, liksom, köper vi bara rakt av vad den här modellen säger eller liksom, har vi någon egen handpåläggning? Vi har en del viktiga handpåläggningar, absolut. Vi sätter ett antal restriktioner för hur den här modellen får arbeta. Då. Okay. Och en sån jätteviktig restriktion är att de underliggande värdepapperna eller de underliggande fonder får inte kosta mer än 0,15. Så vi har en jätteviktig kostnadsrestriktion då i det här. Det är en av de restriktioner vi har. Mm. Och sen har vi restriktioner också till just att det blir just mest aktier i Avanza 6 och minst aktier i Avanza 1 och mest räntor där då. För det här tycker jag också är intressant. Just det här 0,35 i förvaltningsavgift, max 0,15 för de underliggande fonderna blir 0,50. Samtidigt säger vi också att om prissättningen differerar framåt så kommer vi också kunna göra det här ännu bättre för kunderna som har de här olika fonderna. Vad menar vi med det? Att vi löpande framåt ska kunna förbättra ännu mer? Ja, så vi ser ju över hela tiden de innehav vi har. En gång per år så ser vi över den här allokeringen över alla fonder då. Medans vi kvartalsvis då hela tiden rebalanserar och går tillbaka till de ursprungliga vikterna. Mm. Men då gör vi också en genomlysning av de innehav vi har och ser till att det är det bästa som man kan ha. Då. Och bästa är då både utveckling och pris, är det det vi tittar på då? Ja, det är ju pris är jätteviktigt. Vi tittar på någonting som kallas för tracking error, att just om det är en indexfond, att de följer sitt index. Det finns flera. Det är inte bara pris, utan det ska också vara kvalitet. Absolut, absolut. Och kanske vår sista fråga. Varför har vi valt att ha 6 stycken olika specialfonder för att liksom få in hela den här riskskalan? Ja, alltså vi tycker att 6 täcker in den här riskskalan tillräckligt väl. Om man skulle ha ännu fler så blir skillnaden mellan de här fonderna inte speciellt stora. Nej. Så vi tycker att det är en bra avvägning för att få in de här olika risknivåerna som kunderna då väljer. Tack så mycket Åsa för att vi fick ställa de här frågorna. Ja, men tack själv.